Hej allihopa, välkommen till Backmans Garage. Om du är ny på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera. Det är den här runda grejen här nere i hörnet. Tryck på den så blir jag jätteglad. Idag ska vi fixa 940s tomgång i tanken. Vi ska ta loss gasbjället, vi ska göra en grundjustering. Och förhoppningsvis så får jag lite vettigare tomgång efter det. Titta på det här. Jävla saker. Men det vi ska göra innan vi ens kan börja och plocka loss gasbilet är att vi måste köra bilen varm. Så vi börjar med det på en gång. Där, nu är hon lagom varm. Då tar vi och kör in den i garaget. Vi sätter igång och plockar ner spelhuset helt enkelt. Lossar vi anslutningen till tomgångsmotorn här. Sitter den här bakom här. Oj. Mycket gucklimuck det var. Så lossar vi även framme vid intercoolen. Då får man loss hela tryckröret så här. Nästa grej vi ska lossa på är de här vakuumslangarna som går till kolkanistern här. Och de tar vi enkelt med någon form av tång av något slag. Nästa grej vi ska lossa på är kontakten till spjällägesgivaren. Den har vi där. En trepolig. Bort med den. Nästa grej vi ska lossa på är själva länkaget här. Här sitter det som en liten, en liten led kan man säga. En kulled. Och så är det som en liten plastplupp på baksidan. Jag ska se om jag kan få er lite närmare. Här sitter det i alla fall en kulled. Och det är som en liten flärp här på baksidan. Så det är bara att öppna upp den så här. Så. Knäpper den loss där. Sen tar vi helt enkelt och bänder av den så. Så är den lös. Efter vi har plockat bort kulleden här så är det dags att plocka loss själva spjällhuset. Och den sitter med tre stycken 13 mm sexkantsmuttrar. Sådär. Ja, så här har vi då spjällhuset. Och den här satt ju monterad på motorn så här framifrån då. Och här ser man ju då ganska tydligt funktionen. Här satt ju länkaget från gaspedalen. Och när det är full patte då så då öppnas ju spjället här. Problemet här, det är att öppningen här är inte rätt på denna.
Och det vet jag, för att jag har varit på och pillat på den här skruven. Och det var innan jag hittade ett vakuumläckage. Så jag justerade den här och sen hittade jag vakuumläckaget. När jag hade åtgärdat vakuumläckaget, ja, då var tomgången för hög helt enkelt. Så att vi ska ta och göra en grundjustering på den här nu. Till att börja med så tar vi och tvättar av den här. Vi tar och börjar tvätta. Jag använder mig av Coro Protect Spray Cleaner idag. Det varierar. Det här är ingen jag favoriserar på något sätt, utan det råkade vara billigast just då, så att jag köpte en låda med detta. Jag är ganska nöjd med det faktiskt. Det här blir bra. Lite ludd här. Usch. Sådär. Nu ska vi ta och släppa på den här muttern som är här. För att kunna göra en grundinställning. Egentligen ska man inte behöva röra den här. Men i detta fallet så behöver vi det. I och med att någon har varit på och pillat här innan. Det vill säga jag. Vi tar och skruvar ner den här till botten helt enkelt. Och så känner vi att den här går att röra på så gott det går. Den flyter liksom med. Den här går att justera på sen när vi har monterat tillbaka spelet. Grymt. Ja, då var det dags att sätta tillbaka spelet. Nu har ju inte jag packningen som ska vara här heller, utan även jag får använda mig av lite packningssilikon. Om ni är någon som undrar så använder jag Permatex Supra Copper. Ja, det är den här. Den har nog sitt bäst före datum för länge sedan. Men det var det jag hade. Och ja, jag måste ju till jobbet imorgon, så att det får bli det. Notera att jag hade köpt packning hit, men det stämde inte. Det var inte till rätt motor, så att ja, jag försökte. Men man får göra det bästa situationen. Sådär. Nu är packningsklötet på här. Om ni nu använder packningssilikon, vilket ni helst inte ska göra, så se till att inte lägga på för mycket, utan det här duger alldeles utmärkt. Det är kanske ja, en halv millimeter eller någonting runt här, så att det räcker inte för mycket, för då klötar det ju in här och så, nej, det blir inte bra. Risk att det åker in i motorn och sånt, och det vill man ju helst undvika. Men så, då tar vi och smäller tillbaka den här. Vi tar ju naturligtvis också och tvättar av ytan här innan vi trycker på spjällhuset. Så den tredje.
Men så tar vi bara och drar åt den lite lagom. Lagom. Sådär, då var spelet fastbultat igen. Då tar vi och trycker i spellägesgivaren. Vi kopplar på gasläckaget. Glöm inte att smälla upp den här lilla piggen här igen. Så. Sen så tar vi och sätter tillbaka tryckröret här. Jag kan lova er att det är mycket lättare att göra det här med två händer. Lite lagom. Tillbaka med kolkanisterslangarna här. Fan, vilken sida gick de här på? De här är gött utslitna i alla fall. Där. Nu ska vi inte glömma slangen till tomgångsmotorn. Jag känner spontant att den här inte ska ligga på denna sidan. Liksom det här blir ju inte bra. Nej, här får vi om. Sådär. Det känns bättre. Nu rullar det fritt här. Sådär. Nu har vi dragit fast allting. Nu ska vi ställa in tomgången. Det vi ska börja med nu är att vi ska klämma till slangen som går till tomgångsmotorn här. Inloppsslangen till tomgångsmotorn. För tomgångsmotorn fungerar ju så att den reglerar ju tomgången genom att gå förbi spjällhuset som är stängt. Och då tar den ju luft härifrån innan gasspjället, skickar in det i pumpen här och sen direkt in i insuget, så går den liksom förbi det, så kan man reglera tomgången elektroniskt via den här då. Den här är ju mekanisk så den går inte att reglera. Men så är det också så här att i själva spjällhuset här så finns det en grundtomgång på 500 varv i minuten. Så att om vi klämmer åt slangen här och starta bilen, så ska den ändå hålla 500 varv i minuten. Gör den inte det så får vi justera på skruven här. Det är den här lilla skruven som vi lossar på alldeles nyss. Så då justerar man på skruven här tills man når 500 varv med den här slangen ihopklämd. Alltså tomgångsmotorn utkopplad helt enkelt. Så vi börjar med det.
Jag kan ju säga att det finns inte en chans att luft kommer förbi det där. Så där, då tar vi och startar bilen med tomgångsmotorn avstängd, klämd här. Och sen justerar vi spjället tills vi når 500 varv på instrumentet där inne. Tomgången ska ner lite grann. Lite till. Vi är precis runt 500 var. Oh. Perfekt. Släpper vi på. Cirka 800 varv. Så där, då är själva tomgångsvarvtalet injusterat. Nu ska vi bara justera in spjällägesgivaren här också. Nu har vi justerat in grundtomgången. Och när man har gjort det på 500 varv med avstängd tomgångsmotor så tar det helt enkelt ett bladmått. 0,15 mm. Vi öppnar upp den lite grann så att vi får in den här. Det är naturligtvis mycket lättare att göra det här om man har två händer. Så där. Nu ser ni kanske hur bladmåttet sitter. Det sitter emellan spjällaxelns vinkeljärn där och justerskruven. Och den är på 0,15 mm. Och den ska sitta där. Och nu ska vi lossa på spjällägesgivaren. För att lossa på spjällägesgivaren så har du två stycken insektsnycklar. En sitter här uppe och en sitter likvärdigt på motsvarande sida då. Och de är på 3 mm. Så vi börjar med att lossa det här i alla fall. De här har nog inte varit lossade på i alla fall. Då var de lös. Nu ska vi bara vrida på den här tills det klickar till. Precis. Man vrider den åt det hållet tills den klickar. Har ni klickat där? Jag ska se om jag kan lägga mikrofonen närmare. Klicket. Så precis när klicket kommer. Det är där vi ska dra åt den.
tar vi bort den här. Och nu ska det då klicka när vi öppnar spelet här. Och det gör det. Jag har sånt jävla glapp här bara. Jag blir lite orolig först. Jag tänkte, vad fan händer inget? Och det här 0,15, det är ju bara för att det ska finnas ett litet, litet, se det här, den rörelsen där. Det är det som ska finnas. Så där, då var det ordnat. Nu ska vi bara ut och provköra lite och se om det här fungerar. Ett tips jag kan nämna innan vi ens drar ut härifrån är att ta med lite verktyg, ta med handskar. För man vet aldrig om man blåser ett tryckrör eller någonting. Så där, då sitter vi ute i bilen. Ska vi bränna igång den här. Ja, jag har ju bränt igång den en gång redan för jag backar ju uppenbarligen ut från garaget. Men titta här ska ni få se. Mycket bättre tomgång. Då tar vi en sväng och så ser vi hur bra det här funkar ute på stora vägen. Tomgången är ju bra annars, nu är den ju perfekt. Det är bara det att när du släpper av så hinner den inte riktigt fånga upp den. Annars ligger den mycket bättre nu än vad du gjorde innan. Innan låg den på ja, 1100-1200 varv. Nu ligger den ju där den ska, runt 800. Jag tror det är 850 eller något sånt där, original på 940. Och det här har funkat i alla tider, jag vet inte riktigt var, jag kanske glömde någonting. Jag minns inte om jag... Det kan hända att man är tvungen att lyfta batteripolen för att nolla datorn. Du tror på spridaren i alla fall? Jag tror att den kommer nog gå bättre på alla sätt och vis med originalspridarna. Mm. Och det är ju inte direkt mycket jobb att byta heller. Så, och det kommer bara vara en fördel. Ja, jag tror det med. Så det skulle jag nog starkt rekommendera. Mm. Göra det och så... Och sen nolla boxarna, ja. Eller boxarna. Ja, jag har redan dratt ut ettans säkring nu. Jag har dratt ut ettans säkring så vi får se hur det blir här. Ja, precis. Men jag byter tillbaka spridarna så ser vi vad som händer. Ja, glöm inte spridarmotståndet bara. Ja, jävlar ja. Ja, men det var bra du sa det, det hade jag fan glömt bort. Ja, så det måste du skarva ihop igen också. Ja, så är det. Ja, så du tänker på det. Annars lär den inte gå så bra. Nej. I alla fall. Vi kör på det. Ja, det blir bra det. Ha det gött. Gött. Hej. Bra, hej, hej. Ja, det där var min goda vän Björn. Jag var tvungen att ringa efter lite tips. Och vi gick igenom spelhuset. Spelhuset är okej. Den ska klicka om du har 0,10 och det gör den. Den ska inte klicka om du har 0,40 och det gör den inte. Så att spelhuset är okej, men när jag köpte den här bilen så rasade jag turbon ganska omgående och åkte upp till Jo och köpte en ny turbo. Och då fick jag även med röda spridare och det sa ju han att det ska du ha. Och de har liksom blivit kvar där. Jag har totalt glömt bort att de var där faktiskt. Så att det är förmodligen det som ställer till de här tomgångsproblemen. För att det blir helt fel i datorn när man åker runt med fel spridare. Som inte är anpassade efter rätt mapp och allting. Så att vi sätter på originalspridare igen och så provar vi och ser hur det fungerar. Måste jag bygla tillbaks spridarmotståndet bara. Nu är vi inne på något helt annat här än vad vi egentligen skulle, men...
Vi kommer tillbaka till en original 940 sen. Så att vi sätter tillbaka spridarmotståndet som det är original och stoppar i originalspridarna igen. Så ska vi se om tomgångsproblemen avhjälps helt enkelt. Så vi kör igång. Nu har vi lossat spridarkontakterna här. Då går vi vidare med att lossa på fuelrailen. För att det sista jag vill lossa på, det är bränslet och släppa ut trycket. För att man vill ju ha den lukten till ett minimum. Sådär, då har vi lossat spridarbryggen här. Då tar vi och släpper ut trycket i railen, för att om du börjar släppa på spridarkontakten här så kommer du få det, då kan du eventuellt få det i ansiktet och det är inte så himla skönt. Så för säkerhets skull så släpper vi ut trycket här. Men var lite försiktig för det kan spruta här också, så att man får vara lite på sin vakt. Där, nu är systemet trycklöst. Nu kan vi jobba i fred. Jag flyttar över de här O-ringarna till originalen igen. Så där. Var de på plats. Skruvar vi tillbaka fuelrailen. Glöm inte jordningen till spridarna.
skruvar vi tillbaks bränsleledningen. Det är 14 och 17. Ska bara vara lite lagom. Nu är den kvar. Så där. Då sätter vi lite tryck på det här och ser vi om det är tätt. Och det gäller bara att cykla tändningen ett par gånger. Där hör man hur pumpen börjar gå tungt. Då provar vi. Faktiskt bra tomgång här. Jag är nöjd i alla fall. Det här är tok mycket bättre än vad det var innan. Det var allt vi hade för idag. Tack så fan för att ni har tittat. Vi har fixat lite mer än vad jag hade tänkt mig. Men det skadar ju verkligen inte på den här bilen, för här finns att göra. Glöm inte att prenumerera för fler videos i framtiden. Nere i det högra hörnet här. Så syns vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej.